Men nu när du ändå är här så måste du ju prova en klänning, tycker Ja, jag. jo, det kan jag ju Ja, om du göra. vågar. Alltså, vilken panik jag får. Det känns som att jag kommer att sönder någon. Det kommer gå jättebra. Det är klart du ska prova en klänning. Ja, den här var jättehäftig. Jättefin, jättefin klänning. Det här blir toppen. Ja, Gustav förresten. Hej, hej. Hej, tjena. Gustav, trevligt. Ja, fortsätt. Det är jättefint. Ja, men vi prövar. Vi får väl se. Tycker jag. Okej, så då har jag på mig den här klänningen om 3, 2, 1. Så, alltså, hur känns den då? Det känns fint, jättefint, Klara. Kanon, du, jag tänkte bara en liten. Om jag inte minns helt fel såg jag en liten 60-talets klänning med plisserad tyll och en 3/4 arm. Oj, vad du kan. Ja, titta här. Men Gustav. Alltså, vilken dröm. Helt otrolig. Fantastisk. Rullar vi nu? Eller? Ja, men det är klart vi rullar. Jag är ju på filmat program. Ja, förlåt, du är med. Ditt program, dina klänningar. Vill du testa den? Ja, jag kan absolut testa den. Men ska vi liksom ta om det här då? Så att jag hittar den. Vi behöver inte ta om. Jag tänker så här. Jag tänker så här. Om jag tar på mig den. Så ser du hur den faller lättare. Om du tar på det? Ja, det är alltså inget... jag kan ta på mig det själv. Nej, men det är inget konstigt. Men det går på 5 minuter eller liksom. Ja, kör! Ja, men vi kör på. Okay. Om du kan hålla den där bara, ska se. Klara, vi kan sätta dig där borta så länge. Ska vi se. Ta den, Klara. Mm. Typ, vad tror du? Tack, ska jag ha... måste nog köra ut den också, va? Ja, det kanske är bäst. Eller, om du bara... Hjälpa. Kan du hålla... Om du drar upp där. Ja. Det är ju ändå 60-tal, men jag tänker att... Oj, jag ska komma hit. Ja. Så, var det bra? Jättebra. Du, vad tror du om de här, Elsa? Jag tänker, det kan vara fin lite färgaccent. Fina! Liksom. Hade du med dig dem, eller? Ja, de hade jag i väskan.